Hej och välkomna tillbaka. Då var jobbveckan slut. Och då får man komma tillbaka till garaget igen. Idag så kommer Marco nedglidande här när det ger sig. Och vi ska ge oss på startproblemen som fick mig att gå lite i botten med humöret förra helgen. Vi kanske har kommit på vad det är för fel, eller vad vi gjorde för fel, eftersom vi kuggade om fördelan då jag hade lite, det spände lite grann i en kabel till ena till höger sidan. Så då kuggade vi om man och så ställde vi in fördelan, men vi hade däremot glömt att kolla att han stod i tändläge på ettan. Utan jag bara choppade ner det där och tänkte att det där blir bra. Och det vart det ju inte. Jag har spanat efter ett nytt batteri. Det finns ett Biltema har de här silverfärgade batterierna och de har det på 95 ampere timmar och ganska duktigt med ork och kallstartsork då. Tyvärr finns det bara ett i Oskarshamn och ett i Ronneby eller var det var någonstans. Nästa steg neråt är 72 ampere och lite mindre startström, om vi säger så. Ja, jag vet inte vad jag kallar det för. Det är kallstartskapaciteten på det. Ja, ju högre du har det så ja, det funkar bättre. Vad jag har förstått. Hur som sig har vi så finns det ett i Borlänge. Jag har inte hunnit över dit. Jag har klivit upp klockan 3:30-4 hela veckan och jobbat. Igår hade jag sovmorgon. Då fick jag sova till klockan 4. Så att ja, jag har inte funnits någon ork att åka till Borlänge. Det är i alla fall en 8 mil eller någonting sånt där framåt. Ja, enkel resa då. 5 mil, 6 mil, 7 mil. Ja, skitsamma. Jag har börjat lite grann i väntan på Marco. Jag har skruvat av ventilkåpan. Och släppt på locket på fördelan. Så nu ska vi veva runt den tills den här cylindern står rätt. Och då ska vi kugga om fördelan så att rotorn pekar mot det här. Och där nere, längst där nere, i den lilla gluggen där ser man taggarna som visar hur mycket tändningen står. Det är lite svårt att se, men det får ju gå. Så att där ska vi kolla upp allting nu så att det blir rätt gjort. Och det som de säger, de brukar säga så här i lumpen, gör om och gör rätt. Så det är väl det vi ska göra idag. Utan att tänka, det vart väl lite brain farts här när det var 26 grader i garage och i noll syrehalt. Och det var eländigt och gamla gubbar blir trötta fort och sådär. Men ja, nu väntar vi på Marco så ska vi köra igång med det där. Ja, mellan regnskurarna så rullar vi ut bilen. Vi hoppas att det regnar som fan här. Men vi hoppas på att det klarar sig. Nu håller vi på att försöka justera lite grann. Här står den nu och går. Det kommer. Vad fan är det där då? Ja, vi kör fort vidare. Det här låter i bak. Men vi har lite bestyckningsproblem. Det går väldigt fett. Ligger för gasen. Det visar att trots att den, allting är bytt igen så svarar han inte på justeringarna. Så att vi har bytt till Thomas gamla förgasare som han hade på rodden för. Den här är jätteliten. Vakuum sekundär steg istället för mekaniskt. Axpumpar bara på första steget. Så att vi lär ju kunna justera grejerna. Eller vad säger Marco? Jo. Jo. Hej hopp.
Så att nu har vi bytt förgasare. Nu ska vi ställa in lite grejer här och sen provar vi igen. För se, vi hade ju galna avgasvärden. Thomas kom ut och körde ner dörren och kom ut och var hela garaget fullt med avgasök. Det rykte svart så det såg ut som lytsen bakom och definitivt in i garaget. Nu har det rensat ur. Så nu ska vi prova igen. Då har vi bytt förgasare till Thomas. Den går mycket lugnare, finare och den går att justera. Så den begagnade hållen som jag böt alla grejer i, det lär inte vara med. Men han låter ju snällare nu. Och går mycket, mycket jämnare. Så att lite succé faktiskt, tycker jag. Marco, ge han lite gas. Ge han lite skit. Thomas varvar bort. Åja, låter som man ska. Jaha, Marco åkt hem. Thomas har gått in till sig. Och jag sitter kvar i garage och tittar på bilen som vi har rullat in igen. Men jag ser det som en vinst. Vi har vunnit idag. Kolla du mjölkna. Det var en seger. Han gick igång. Nu sen provar vi att starta den igen. Men då börjar han krångla med startmotorn. Men det beror på att strömmen i batteriet är så jäkla lågt. Och våra hjälpstartare, båda två, hade vi dragit strömmen nu. Så att det blir ett nytt batteri. Jag satt just och tittade. Det blir väl antagligen ett optima batteri som har väldigt mycket mer starteffekt än vad det här har. Det här har ingen starteffekt alls. Det här tappar jag alltså från 12,7 till 9,5 när man vrider på nyckeln. Bak vid batteriet. Sen ska det, är det ju spänningsfall fram till startmotorn och fram till tändboxen och grejer. Så att troligtvis är det väl för lite ström kvar fram till boxen. Om det är 9,5 i batteriet, räknar med spänningsfall 3-4 meter kabel från batteriet och fram till boxen, och den måste ha, den går från 9 volt upp till 22. Vi ligger antagligen under. Så att, men nu var det så lite ström i batteriet så att startmotorn, solenoiden i startmotorn orkar inte hålla kvar drevet i startkransen, så att det vart lite skrammel och rassel då. Så att måndag förmiddag brakar vi iväg och bränner 2,500 på ett nytt batteri. Huvudsakligen funkar. Thomas kör med Optima röd startbatteri i sin rod och funkar oklandligt, och det går att nöta på startmotorn utan att allting bara dör. Så därför blir det ett nytt och fint och dyrt batteri på måndag. Har det gått så länge? Så hörs vi. Hej hej!